Hej, jag heter Lisa. Hej, jag heter Vilma och jag kommer från Stockholm. Hej. Kolla vilka ögonfrans jag har. Oh my god. Och titta, jag är en fjortis. Jag också. Jag är fjortis som gillar fjortisspråket. Oh my god. Min pojken är på jobbet. Och min pojken heter Axel och han är på jobbet. Men alltså, kommentera sen hur ni tyckte om den här videon, så får vi se. Vi ska fan inte stänga av nu. Nej, vi ska inte fan stänga av nu. Titta på mina läppar, visst är jag snygga? Min också. Jag vill pushas. Vi kanske är lite äckliga. Vi är bögar. Så, I got the begging. Kan du stänga dörren? The begging Kompis, one. kan du stänga dörren? Kompis, kan du stänga dörren? Begging at the begging one. Parfile. Hon är dum i huvudet. Begging. Begging one. I wanna go. Kan du stänga dörren? Jag är själv. I got a begging at the Hallå, begging ska vi pussas one. nu? Eller? Nej, I want a begging Min pojkvän! Här är min pojkvän. Du är knäpp. I want a begging at the begging for. Parfile. Got a begging at the begging for. I wanna go. Wow. Det var bara vi två tjejer. Vi är kära i varandra. Nej, jädra idiot. Puss. Nu ska jag bara. Nej, nu kör vi igen. Ja, men alltså det här var vi två, så alltså, ja, det här är Vilma. Jag heter Vilma. Och jag är faktiskt. Jag heter Lisa. Hässelgård heter jag. Nej, jag ska bara. Elisabeth. Jag heter Elisabeth. Elisabeth är småkär i Ludvig. Okej. Yes, hon skojar bara såklart, älsklingar. Nej, hon har varit ihop med Ludvig, såklart. Det vet jag redan om. Ja, inga på YouTube vet det. Vet du det? Jag har redan lagt upp på YouTube där jag har... Alltså vi gillar att vara sminkade. Hej, jag är sminkad. Jag med. Varför ska du prata med mig när du inte gillar mig? För att... Men akta ditt huvud. Jag måste pussas. Allvarligt. Okej, fussigt. Men ja, det var ju denna video. Nej, det var det inte. Vi måste fortsätta med dockorna. You got the baking at the baking for one. Det syns faktiskt i kameran. Men ja, det här var denna videon. Nej, det var det inte. Om den. You got the baking.